Varje dag i december en ny spelsnippers julkalender. Vad är det för ett jävla gråtande här? Snippen, jag får inte tillräckligt med likes och views på de här videosarna. Vi kommer gå under, Snippen. Jag lämnar inga likes. Men vem fan bryr sig om likes och sån skit och views och sånt där? Det är överskattat. Alla bryr sig om oss, Gamingtomte. Kom igen, vi är teamet här. Vi ska klara av det här. Vi ska ju leverera den bästa julkalendern, mest random bullshit ever. Man vet aldrig vad som kan hända i våra julkalender. Eller det kan man typ. Du är CP-skadad, alkoholist, Gamingtomte. Jag ska bara spela. Jag är din maskin. Du har det lätta jobbet här. Ja, ja. Idag ska du spela. Jag välj själv, vet jag. Din jävla tjockis. Så, tjena allihopa. Sniffer 94 är tillbaka och... Jo, det var egentligen så att jag skulle spela League of Legends idag. Men... vet ni vad? Fuck det. Det är bara trögt att spela in. Det är så långa games. Och jag tror knappast jag... liksom väcker några, något jävla intresse till spel. Det är till LoL egentligen. Utan det är bara... de flesta vet vad LoL är för någonting. Så vill du veta vad jag gör idag istället? Jag tar med er på en riktig härlig nostalgitrip som jag gjorde i förra videon. Vi kör ännu en nostalgitrip. Och det syns här också, för jag har döpt mina klasser till ost, fy fan, kamellök, hundbög, mat, hejsan hoppsan, ultra gay. Det är liksom, det finns ingen kontinuitet här inte. Fan vad sensen är låg. Oh damn, I gotta fix the sense. The fix the sense into so. Åtminstone, ja det där var mycket bättre. Jabara de garanara jamao. Alltså ärligt talat, MV2 var det som fick mig att falla på riktigt in love med COD. I Modern Warfare så hade jag en klan och vi körde PCVR. Det är Clan Wars. Och fy fan vad jag kommer att tänka på att det här är riktigt äcklig sen. Eller äcklig FOV. Jag glömde ställa in min FOV, starta mitt FOV-program. Jag har ett litet hack, eller vad fan man ska kalla det. Det är någon jävla exe-fil som fixar min FOV åt mig. Men den har jag tydligen inte satt. Jag glömde att sätta igång. Vad fan, där var jag igen. Alltså vi kör faktiskt clan versus clan. Oh jävlar vad snabbt den sköt. Jag har på rapid fire på den här bad boyen. Jag skjuter för fan snabbare än min framtid. Hur fan. Så alltså, det här vapnet kunde inte bry sig mindre om balansering. Och det tycker jag faktiskt är det som gör det här spelet så jävla kul och gör så att det är nog det här de flesta jämför med som är ett underbart spel. För att balansering är inte så jävla important. Det är ganska kul att vara en jävla mongo supersoldat och liksom verkligen välja 100% vad du ska ha för vapen. Det finns ingen, alltså det finns verkligen ingen balansering överhuvudtaget. Du kan säga skulle ut med vad fan du vill. Du kan vara hur crazy som helst. Åh, nej. Och så kommer noobtubben då. Den här killen. Han här är anledningen till att de flesta hatar Modern Warfare 2. Men vet ni vad, det bryr mig inte så mycket om. Modern Warfare 2 blev mitt favoritspel fort när det släpptes. Med den utmärkta kampanjen. De utmärkta character customization. Inte character customization, men klasserna liksom. De var helt jävla klockrena. Get fucked, bitch! Och är det någon här uppe? Jag vet det. Jag tänker fan klättra upp alltså. Tänker klättra upp och säga hej. Fuck yeah! Det här var ett bra gameplay också, boys! Det var ett tag sedan jag körde det här. Modern Warfare 2, alltså. För alltid i mitt hjärta.
Oh my god, jag kan tänka att många av er skrev i Black Ops 1 där, bara, spelade Black Ops 1 på Xbox. det gjorde inte jag då, utan jag har faktiskt kört på PC ända sedan dag 1. Faktiskt ända sedan kod 4 har jag kört på PC. För kod 4 var mitt första kod på PC i alla fall. Innan det körde bara PS2. Ja. Jag missade kollat ut i 2 liksom. Jag kommer ihåg att många tyckte faktiskt det också var ett riktigt stort spel, och det var det för sin tid. Oh dear fucking god. Quick skips. Alltså ärligt talat boys. Jag skulle fan säga i Modern Warfare 2, eller nej, i World War 2, så hade den där jävla quickscopen som han gjorde där, har träffat mig direkt, 100%. Och en sak, grabbar, som ni kanske inte tänkt på, men som jag kan säga till er nu. Visst fan känns killstreaksen i det här spelet mer bodacious och excellentious och badassious. Det känns som att de faktiskt gör någonting. Alla killstreaks är typ World War 2 eller den senare koden. De är skitskräp. De gör typ ingenting. De är riktigt kassa faktiskt. Jag vet inte fan vad jag är för prestige, men på den här tiden när jag prestigade så valde jag bara den symbolen som var snyggast. Oh dear god. Och på just det här kontot så har jag inte så jättemånga timmar, för jag har så här, typ jag vill ha alla spel på ett konto, och jag har typ så här family shareat det här spelet på det här kontot då. Herregud, däremot disconnection bro. Yeah. Det var någon som minimerade spelet, tror jag. Det tror jag verkligen att det var. Jävla pucko. Vem det än är, alltså. Look at this fucking shit. Vet du fan inte ens vilken världsdel jag är på den här servern. Oh, där är han. Oh, totally hacked that shit. Nej. Shitty Mac Donalds Wi-Fi host. Det är faktiskt kul att se att folk fortfarande spelar det här dock. Åh, en AA-12. Oh my god, det var så... Gud vad länge sedan det var. Men ni som inte kört Modern Warfare 2, det finns fortfarande spelare på PC. Ni kan spela det. Ni kan ladda hem ett FOV-hack. What the fuck, det är inte direkt ett hack att vilja ha mer FOV på PC, men ni förstår, ni kan få en sorts emulator som fixar det. Ja, bestämmer sig för att välja en ny host nu. McDonalds wifi isn't enough. Välj mig till host, varför väljer de inte mig till host? Jag har för fan för fiber. Jag skulle kunna fan kunna hosta en jävla Project Reality-server genom min rigg, för fan. Kom igen. Kom igen. Alltså, seriöst. Vi kom DC, eller hur? Nej, det gjorde du inte. Kan jag få hans vapen? Nej, jag skiter i det. Let's go! Oh, jävlar, det var en sån bensinmack där. Det är inte bra. Aj. Semtex was the fucking shit. Det var första gången i COD man fick ett vapen som eller fick en granat som vad heter det? Vad fan är han här alltså? Adangara godaru, sengara hega. Och jag gillar verkligen alla factions man kör som. De make lite mer sense liksom.
Åh, du började ladda om där, fucking fägert. Inte snacka om att jag hade tur. Det här spelet är så jävla underbart. Synd bara att jag låst upp absolut allt i spelet, så det finns absolut ingenting för mig kvar att göra. Men det är underbart. Jag kommer fan spela igenom kampanjen någon gång igen, alltså. Fuck yes. Åh, det är så underbart. Ja. Jag kan inte hantera det här. Vi får quitta helt enkelt. Bonusmaps. Ja, just det, de hade de här. Jag har faktiskt de här. Jag har typ alla de här. Men ingen som kör det ändå. Nåväl. Ni får det så bra, boys. Vi ses i kod. Hej då.